De är inte exakt som sådana likadana. Det är ungefär samma storlek, men det är som sådana tävlingsankor. Ja. Och de skiljer sig på det sättet från de här att vi har en liten vikt på botten. Så att ja, när man kommer att fällas då från Aura bro ja, ner i ån, så då vänder de sig rätt väg alltid, oberoende av hur man fäller den där uppifrån. Så att vi har en liten vikt där under. Och den här idén så har nog egentligen gjorts på flera olika håll runt om i världen. Att det är nog tiotals eller kanske till och med hundratals sådana ankrace eller anklopp som är arrangerats runt om i världen. Men att i Finland så tror jag att det kanske har varit en 3-4 stycken ungefär tidigare också. Men att jag har kanske att det har varit lite mindre till antalet ankor. Och sen har det också varit mera som så här lotteri egentligen spetsbörjat. Att vi kommer ju också ha på det sättet att de är alla numrerade, de här ankorna då, som deltar i tävlingen. Yeah. Och de som kommer först över mållinjen så kommer nog att få fina pris också i den här tävlingen.